Vi stod vid Gibraltarsundet. Vi hade inte sovit en blunden. Du sa, ska vi hoppa i och simma över? Jag sa, det är det sista vi behöver. Så vi packade ihop allt igen och åkte tillbaka till Storbritannien. Sen skilde vi oss kort därefter med katastrofala bieffekter. Men på det stora hela var jag ändå ganska glad. Det dåliga vägdes upp av det som var bra. Jag har umgåtts med unga människor. Nu känner jag mig gammal. Jag har umgåtts med gamla människor. Nu känner jag mig ung. Jag trodde alltid jag flöt ovanpå åldrarna. Nu förstår jag att det inte funkar så. Det är som när man påstår att man är färgblind, men i själva verket är man bara rätt uppblåst. Nu umgås jag inte alls längre. Det blir lättare så. Jag kan inte säga att jag saknar det, men det gör jag nog ändå. Livet är kallt året, visst, men ofta är det också ganska bra. Livet är kallt året, visst, men ofta är det också ganska bra. Judy och jag hade varit på breven länge. Hon hade alltid velat ha en skandinav. Det var anledningen till att hon började skriva. Jag vet inte riktigt varför jag skrev tillbaks. Med tiden började jag tycka om henne, så vi bestämde oss för att ses. Jag hade bett en vän att ringa upp mig efter en timme ifall att det var värdelöst. Men det var inte värdelöst, det var riktigt bra. Och istället för att resa hem så stannade jag kvar. 2 år senare åkte vi till Gibraltarsundet. Ja, det berättade jag om för bara en stund sedan. Jag har glidit fram genom livet. Inte gett så mycket motstånd. Det finns många sätt att leva på. Mitt sätt är bara ett av dem. Men om jag fick göra om allting så skulle jag nog vara lite mer aktiv. Alla jag någonsin levt ihop med har tyckt att jag tog för passiv. Men jag tror ändå att det varit bra för mig. Allt har runnit av mig som på teflon. Allt småelakt som folk har sagt till mig. Alla uppenbara hån. När jag skildes från Judy sa hon att hon skulle krossa mig. Jag gick runt och var orolig i flera månader. Tills jag ändå hörde att hon tagit livet av sig. Livet är kallt och orätt, visst. Men ofta är det också ganska bra. Oh yeah, leave it.
ganska bra.